Jag hoppas att ni gillade min förra video som jag upp, där jag pratade om min ADHD, borderline och lite om min ätstörning. Det var något som ni ville att jag skulle prata om, så I did. Nu tänkte jag göra en annan video. Jag har sett någon som har gjort det redan på YouTube och tänkte, varför inte härma? Som att jag vill göra en video, men jag vet inte vad vi ska prata om. Så att jag har slått den här idén från alla andra typ. Det är då att jag ska göra den här jag har aldrig. Så jag tänker bara vara ärlig och säga ja eller nej. Så hoppas att ni tycker det här verkar kul. Så kanske ni får lära känna mig lite bättre, lite så här private, I don't know. Nu ska jag se. Jag har aldrig kissat på mig. När jag var liten, möjligen, men inte i vuxen ålder, no. Jag har aldrig varit på TV. Jo då, det har jag, några gånger. Jag vet inte om ni minns den här serien Tonårsliv som gick för ett tag sedan, för några år sedan. Och sen så var jag också med på nyheten också för några månader sedan när jag pratade om min ätstörning också. Finns på TV4 Play, det är bara att söka Joanna ätstörningar så kommer upp. Jag hade sett mina föräldrar sagt nej, jag inte, men jag har hört mitt ex-föräldrar haft sex. Tänkte nämna vilket ex det är, men det var otroligt, otroligt awkward, det var så sjukt pinsamt. Inte så att man bara hörde lite säng så här fram och tillbaka, det var snuskprat, alltså det var verkligen, det var dirty talk. Åh, gud, jag minns det som igår och jag, för fan alltså, fan vad pinsamt. Det är så, oh my god, oh, usch, pinsamt, pinsamt, men de visste inte att vi var hemma så att då får vi göra vad de vill i sängkammaren. Jag har haft sex med någon som är i rummet just nu. Nej, det är bara jag här så att det har jag inte. Jag har aldrig däckat på grund av alkohol. Yes, I have, tyvärr. Jag har aldrig blivit påkommen av en kompis när jag hade sex. Gud, mycket sexfrågor det är i sådana här spel. Jag har aldrig tänkt på det innan. Kanske för att man är full när man gör det. Förhoppningsvis inte. Jag tror inte det. Inget jag minns i alla fall. Jag vill helst se sånt där lite in private. Jag har aldrig oironiskt gillat en Justin Bieber-låt. Hur blir det då? Jo, men jag gillar hans låtar på ett oironiskt sätt. Jag tycker det är väldigt ute att hata hans låtar nu. Framförallt så är det killar som ogillar hans låtar, jag förstår inte riktigt. Jag har aldrig fyllt Facebooket. Jo, det har jag och det är så pinsamt. Jag har den här appen Timehop. Och då kommer det ju upp typ uppdateringar och saker man la upp på Instagram för typ 2, 3, 4 år sedan. Och då kommer det upp vissa statusuppdateringar jag kanske gjorde för 6 år sedan och de är så pinsamma. Herregud. Jag har aldrig erkänt min kärlek till någon jag har varit full. Ja, och det är så pinsamt, framförallt om man inte ens menar det utan det är mer bara att man är full och... Usch. Jag har aldrig haft tanken att jag kan förlåta otrohet. Och jag tycker det är så svår, det är också så här, vad går gränsen för otrohet? För mig tror jag att det är så olika, det är så att ja, 60 är otrohet, men för mig är det mer typ att jag ska vara tillsammans med någon och jag märker att han kanske smsar och pratar med någon mycket i telefon, alltså med en tjej då, och kanske träffas och så här, att det är lite mer på det känslomässiga planet typ. Jag tror att känslomässig otrohet är nog nästan lite värre tror jag. Jag har aldrig strulat med flera personer under samma kväll. Jo, på fyllan när man var ung liksom. Vem var inte, höll jag på att säga. Jag har aldrig varit tillsammans med någon bara för att inte vara ensam. Jo, det har jag. Eller tillsammans. Jag dejtade. Jag träffade en kille förra året. Som jag visste att det inte skulle bli någonting med. Men vi träffades kanske 1-2 månader. Och det var mest för att jag ville verkligen inte vara själv. Vi var lite tillsammans men vi träffades ett tag. Alltså vad är det här för frågor? Det är ju bara sexfrågor. Jag har aldrig blivit så sur att jag har slängt något i väggen så det gått sönder. Yes I have. Inte bra men. Jag har aldrig varit kär i någon som är flera år yngre än mig. Nej, jag har inte. Jag har sex med en kompis ex. Jo det har jag men... Ja, det finns ju inget bra försvar till det, men det var som sagt ingen big deal. Jag har pratat med min kompis och liksom det var ingen fara. De var inte ens tillsammans, de var kanske tillsammans en vecka eller någonting. Och de, ja. Jo, men det har jag och det ska man absolut inte ha, men som sagt, min vän blev inte ens sur på mig utan hon var mer okej. Okay. Alltså, och det var flera år sedan dessutom. Jag har sex med mer än 2 personer under samma dygn. Ja, det har jag. Så jag var lite promiskuös ett tag och då blev det ju, inte samtidigt men några timmar där med.
Jag har aldrig använt mig av en falsk identitet på nätet när och beställt någonting. Inte jag, men mitt ex. Det var en tjej som var väldigt elak mot mig för några år sedan. Jätteelak på hon. Men det är glömt. Och då ville väl mitt ex hämnas lite så att han beställde jättemycket grejer till henne som hon var tvungen att betala. Men det var inte jag vad han gjorde och det var väl inte så jätteschysst av honom kanske, men ja, paybacks a bitch, säger man så. Jag hade sex med någon samma kön. Det har jag faktiskt. Jag var 19 år, jag var stupfull och jag ville testa och det var, insåg väl kanske ganska snabbt direkt efter att det var verkligen inte riktigt min grej och jag kommer inte göra om det. Men det var kul att testa i alla fall. Jag hade druckit slattar från krogen. Jo, nu är jag typ för 18 och ville bli full. Gud, vilken fjortis jag var. Uff, jag som aldrig sett mig som en fjortis. Jag har aldrig gått ut och festat helt själv. Nej, det har jag inte, men det var vart gången man ska möta upp en kompis. Jag var så förra veckan när jag var ute och åt med Nina och Madde så kom jag före till stället. Så då satt jag där och typ tog en öl i väntan på att de kom. Men då väntade jag också på dem så att det var inte det rätta sättet tycker jag. Jag har aldrig köpt en present till min partner men ångrat mig. Jo då, det har jag. Jag minns en gång när jag var tillsammans med Jonathan och det var jättemånga år sedan. Vi skulle fira vår första jul tillsammans. Vi var tillsammans i kanske 4 månader eller något sånt där. Och jag är värdelös på presenter. Jag är så dålig på att köpa presenter. Det spelar inte roll om det är till mitt eget barn eller till en pojkvän eller till en kompis. Jag är värdelös på det. I alla fall. Och det jag visste då, vi har ju som sagt bara känt varandra 4 månader. Och jag visste att han hade svårt att sova när det var lite ljust. Så i alla fall kom vi hem till, för då bestämde vi då att jag skulle fira hemma hos hans familj på kvällen. Så skulle vi gå ut sen, kom vi dit. Och ja, så är det så här julklappsutdelning. Och så säger Jonathan att han ville att jag skulle få min present själv, alltså i hans rum då. Och tänkte, och då sa han så här, då kan jag ta din present också i mitt rum. Och jag var nej, men du kan öppna den framför alla, det gör ju ingenting liksom, det är inget speciellt. Okej, öppna presenten och det är en ögonbindel. Och det kan tolkas väldigt, väldigt, väldigt fel. Jag var med så här, och folk, alltså hans familj, inklusive Jonathan själv, de blev ju så högröda i ansiktet alltså. Och jag satt där och bara, nej men vadå, alltså, han har ju svårt att sova när det är ljus typ. De bara, ja, okej. Jag var nej men vadå. Och sen så klickade jag bara, åh herregud, de måste typ tro att vi håller på med värsta sexlekar eller någonting. Då var det pinsamt. Så att, ja, och jag minns också när han fyllde 20, där var det tillsammans i ganska exakt ett år. Och jag tänkte, efter ett år, ja men då lär man känna varandra lite, lite bättre. Och han fyller dessutom 20. Tänkte man, då ska man kanske slå till med något lite stort. För då är han ändå myndig, alltså. Kan man gå på systemet och så vidare. Vad köpte jag? En massageboll. Och han har aldrig nämnt till mig att han någonsin har velat ha en massageboll. Eller något i massageväg överhuvudtaget. Alltså jag är så jävla då. Och han var verkligen såhär, åh tack älskling. Och jag såg på hur besviken han var. Och jag var såhär, ja men då den är bra typ. Han har aldrig använt den bara, eller nu kanske, jag vet inte. Men jo, så de presenterna har jag definitivt ångrat mig. Så där då, det var det. Jag hoppas att det blev bra. Kanske inte var världens roligaste video, men jag tänkte i alla fall någonting. Så som sagt, ni får önska vad ni vill att jag ska ta upp i en annan video. Om ni tycker sånt här är lite kul eller om jag ska göra någonting helt annat. Och nu kanske ljuset på den här videon suger, men vi får se. Men ja, i alla fall. Ni får se jättebra tills vidare. Så ja, se till om ni uppskattar såna här typer av videos eller inte. Så får vi se vad jag gör nästa gång. Jaja, ha det så jättefint så hörs vi senare. Hejdå!